Alltså, jag hade ju en del olika anbud då. Men dels för att det är sån inramning av liksom handbollen här och det är en helt annat man kan kalla det sus liksom mot vad det är hemma hos mig då. Liksom, här skrivs det massor och det händer en del. Så och det var ju en stor anledning i det liksom hela då. Och sen att laget kom tvåa förra året och det är en väldigt bra chans att kunna vinna i år igen. Så det är väl en av de stora anledningarna liksom. Tänkte jag skriva på. Hur var det att spela i Sävehof? Ja, det var kul att få liksom, alltså, känna på det och kunna under liksom, två års tid få mäta sig med de bästa då. För det, tyvärr så är det så att de har varit bäst i två år, även om det är hemskt att kanske säga det nu då. Men väldigt bra spelare, väldigt bra klubb och organisation och allting sköts väldigt proffsigt liksom. Så man har ju lärt sig, en del har man gjort, av att kunna få liksom träna med de bästa och kunna få vara med de bästa. Men man har sagt, man har lärt sig en del. En som har lärt dig väldigt mycket är väl Erik Fritsson? Ja, han har väl tagit in ett par ord här och där liksom. Det har, vad har han lärt dig? Ja, han har lärt mig en del grejer liksom, om typ liksom teknik och hur du ska avsluta och lite så här timing och sådana grejer liksom. Och det är en del småknep liksom som finns, men som man har hoppat in där här och där liksom. Så det är, man kan väl säga att ganska kort sagt så har han lärt mig en hel del faktiskt. Hur har försäsongsträningen med Guif varit? Ja, alltså den har varit bra, alltså mycket, alltså stor skillnad mot vad jag haft innan. Alltså jag har liksom sprungit mycket mycket mer än vad jag gjort innan, och det är väl både liksom gott och ont, men alltså framförallt tycker jag det känns väldigt proffsigt med att man har Peter då som är på en och pushar en och framförallt kan väldigt väldigt mycket. Så det känns helt klart väldigt proffsigt, och man har ju förhoppningsvis blivit lite starkare då och lite snabbare. Har du kommit in i gänget? Ja, absolut tycker jag. Om du frågar mig så tycker jag i alla fall. Sen om någon annan tycker, men det känns väldigt, det är väldigt enkla killar liksom, och det är inga problem så här och direkt att snacka med dem och komma in, utan de har fått in mig ganska bra i gänget, så det känns bra faktiskt. Vilka umgås du mest med? Alltså skillnaden är väl här att man umgås egentligen med alla liksom, och man har inga direkta så här liksom som man hänger med mer eller så. I och för sig, alltså, en del häng blir det väl med Åkerman då, i och med att jag bor ihop med han. Så där tvingas man väl umgås en hel del. Tvingas, så du vill inte? Nej, inte egentligen. Men det är omöjligt att man vill. Det är inga problem alls. Men det blir väl han som blir mest när man kommer hem en tisdag kväll och så står man och hittar på någonting och liksom laga och så kolla på en film sen och så. Mm. Så det blir väl Åkerman i det längsta kanske, men samtidigt så är man ganska mycket med alla här. Så. Vad är det för typ av spelare? Som, vad jag är? Ja. Svagheter och styrka. Ja, alltså svaghet. Vi kan börja med styrkheter då, eller styrka först då. Jag tycker att jag är en ganska smart spelare. Tänker väldigt mycket vad jag liksom håller på med och hur jag då, vad jag ska hitta på och så liksom. Och är ganska bra på att fånga passningar och så och boll. Och sen svagheter då, givetvis så kan man ju alltid bli liksom bättre på allting och så, men jag tycker väl att jag borde förbättra mitt fotarbete lite. Där jag inte riktigt är 100 än, tycker jag själv då. Och sen kan jag kanske vara lite mer två och två olika
kombination och så med typ mittnio och vänsternio och så. Typ som att spärra på liksom ett sätt och kan kanske bli lite mer kommunikation där mellan oss två som hittar på dem. Om vi blickar tillbaka till finalen i maj, hur gick snacket i laget före efter matchen? I Sevofmer? Ja. Ja, alltså själva snacket var ju att vara väldigt noggranna liksom. Och det var väldigt, väldigt så här att man läste på. Och jag tror inte det var någonting som var direkt oklart liksom, om Göjf då. Och jag tror ju att mycket av det därför gjorde det att det blev såna himla stora siffror, och vilket då var väldigt ganska liksom, tråkigt då för dels de 11 000 som hade kommit hit liksom. Men snacket var att vara så väl påläsa liksom om allting. Och med att det är ju världens liksom, alltså, sak man kan göra liksom. Och det är svårt att komma så mycket längre här i Sverige än att spela inför 12 000 eller 11 eller vad det nu var liksom. Vad tror du om Guifs chanser det här året? Jag tror att de är väldigt goda liksom. Vi har ju fått behålla i princip samma lag då liksom sen förra året. Det är ju bara Jimmy Jansson då som har lämnat liksom, och så Danne med dem, men där tycker jag att de har förstärkt det bra där med Hallberg. Så han det är inte liksom alls orolig för, utan jag tror att vi kommer att ta oss till SM-final och kanske förhoppningsvis knipa det här guldet då som är så eftertraktat här. Så du tror att ni kommer möta Sävehof i finalen eller? Ja, så Sävehof tror jag får det lite så här svårt i år, men de kommer nog vara där. Det tror jag, alltså bland topp 3-4, men det finns ju en del andra lag också som också har värvat bra nu liksom under sommaren då, så det är ju bland annat Skövde då har ju förstärkt bra där, och Lugi även också. Så jag tror att de kommer nog, det är fyra lag som slåss om att komma till final, och där kommer nog vi vara, och så blir det nog någon av de tre också. Hur kommer det kännas att spela mot dina gamla lagkamrater? Ja, speciellt kommer det alltid vara liksom. Klart att det är det. Jag har haft ett par väldigt bra år där liksom. Så, men samtidigt så, ja, det är här som det är nu liksom. Ja, Guif gäller, så det känns att klart att det kommer alltid vara speciellt, men det stänger av för mig. Känner du lite revansch att nu jävlar, nu ska vi ta dem? Eller? Ja, klart att jag liksom, klart att Malte liksom vill visa att man håller liksom. Och att de gjorde fel liksom, som inte spelade med mig. Men det är väl ingenting som jag liksom går in för så direkt, utan det är väl mer att jag ska vinna liksom. Vad saknar du mest i Göteborg? Ja, pulsen känner jag alltså. Det är just att alltså, här är ju långt ifrån samma sak som det är annars. Ja, och liksom att det är så stort och alla fiket, alltså alla man kan liksom fika och alla liksom affärer och allting och kompisar framförallt liksom. Så det är klart att det liksom känns lite så här just med det, men det är, man liksom, man har andra här också, så det går i alla fall.